Hej och välkommen till min kanal. Plåtis Tobbe Påsen heter jag. För er som inte visste det. Ni syns ju inte allting. Jag har inte ens någon t-shirt på mig. Så att ni kanske inte ens vet vem jag är. Men det är jag. Stökig hår är jag också. Men det får vara så. Det är ingen som ska titta på mig. Ja just det, ni ska ju titta på mig faktiskt. Jag vill säga det att det är vinter. Vi har ett nytt år, 2024. Som vi hoppas mycket på. Från att jämföra med skitåret 2023. Ja, det hade sina ljuspunkter också såklart. Men mest var det ner. Mest ner. Där står plåtis. Står still, avställd. Jättetråkigt. Därför att kopplingen har rasat. Men det har jag fått tid för. Nu i nästa vecka. Ska jag få det bytt och har jag lite tur så kommer jag få det på försäkringen. Eller tur, jag tror att jag får det på försäkringen. Det är lite beroende på hur man räknar på ålder på bilen. Om man räknar själva Fiat-karossens ålder eller när den vart registrerad eller när det vart en knaus av den. Det är ju en 2016 officiellt men själva bilen är 2015. Så det är på håret där. Och det är ganska mycket pengar kan jag säga. Så att om ni inte har bytt koppling och har en bil som är uppåt 8, 10, 12 000 mil så börja spara, säger bara det. Nog om detta. Det jag ville ta upp var ju faktiskt att ni vet ju att jag har varit dålig på att lägga ut filmer. Och det är ju någonting som jag vill bli bättre på. Jag tycker att det är roligt och jag ska göra det. Och jag har ganska mycket material som är på väg ut som är över ett år, över ett och ett halvt år. Och nu det sista här, den här videon, den innehåller material som är ett och ett halvt år gammal. Mer faktiskt. Det är från maj 2022. Och det är en video som jag har haft lite dåligt samvete för. Därför att jag har haft ett samarbete med P&T-verktyg i Skövde. Där jag köpte mitt litiumbatteri. Eller LiFePO 4. Alltså litiumjärnfosfatbatteri. Som Bodes batteri. Och jag fick köpa det väldigt mycket billigare. Mot att jag gjorde lite, som ett litet samarbete och en liten film så här. Jag hade spanat in det här batteriet från svenska batterilagret sen förut och de sålde det. De hade ett lägre grundpris i botten i alla fall så att troligen hade jag kanske handlat där ändå. Och eftersom min son bor i Skövde så var det ganska naturligt. Men i alla fall, vi gjorde en sån uppgörelse och jag åkte dit och hämtade batteriet och monterade det. Och det är det jag tänkte att ni skulle få se här i den här videon. Så kör videon! Jag skojar bara. Jo, vi ska köra videon. Men jag måste ju berätta också att i mitt nya liv så försöker jag vara duktig på att gå ut och gå. Eller göra en fysisk aktivitet. Som ni vet så har jag ju haft och har lite problem med motivationen i livet. Jag tror jag stannar med det. Jag känner mig lite så här kverulantisk och prata om mitt mående hela tiden, även om det tar upp jättemycket av mitt liv just nu. Men jag försöker, ska försöka prata framåt istället för att prata om det här tråkiga. Men jag känner hur gott det gör mig om jag verkligen tar mig iväg. Och jag har ett knä som spökar så jag kan inte springa. Jag kan cykla. Jag kan inte åka utför. Och går halvbra. Det går ungefär 5 kilometer, 6 kilometer. Sen är det lite tjorvigt. Det börjar göra lite ont. Det är menisken som stökar. Så den gör liksom, jag känner ju av den lite grann just nu. Men det blir värre ju varje kilometer som går. Så att, men jag tycker att jag kan gå lite längre för varje dag. Så att jag ska göra det och hoppa över innebandyn som jag gjorde ett försök att köra. Körde nästan en halv eller tre kvarts säsong och det gick bra. Men sen small det till och var det kört igen. Gud vad jag pratar. Vi ska ju se på film har jag sagt. Eller se på video.
Men så jag vill i alla fall klappa mig på axeln lite grann så här, att jag tar mig iväg och promenerar ungefär en timme. Idag ska jag ta lite kortare för jag gick ju väldigt långt igår. Så jag ska bara gå 5. Så 45 minuter, 50 minuter någonting. Min vanliga lilla runda ute på fälten här. Och jag ska kasta mig in i yoga igen. Det har jag sporadiskt hållit på med, men inte så mycket. Så det har jag också tänkt göra. Det vet jag att det är bra för mig också. Men att ta sig för. Men nu så, kör filmen. Här har vi ett litet fönster. Och grottor är det inte, med stenar på varann som bildar små håligheter och grejer. Sånt här som man älskar att hoppa omkring på när man var liten. Och det är jag ju fortfarande. Utom runt magen kanske. Men det är över 2 meter där, känner jag inte för att hoppa ner. Annars fick jag... Här har alltså stenarna fallit på varann. Är det vackert i alla fall. Och häftigt. Jag tror jag ger mig hit. Ja. Jag som ska åka och köpa ett litiumbatteri. Men då har vi sett Rydsgrottor. Och svettig. Så ska jag hämta ett batteri. Hämta. Jag ska köpa ett batteri. Som jag... I och för sig får köpa lite billigare. Så att det är någon typ av litet samarbete i alla fall. De har ett batteri som jag kan absolut tänka mig. 150 ampere timmar med värmefunktion. Vissa säger att det är onödigt. Jag tar det säkra för det osäkra. Så att jag kör ett med värme. Och... Ja, nej men så. Jo, från svenska batterilagret är själva batteriet då. SBL tror jag de heter de här. Och ska vara bra, populära. Vi ses där strax. Då lämnar vi den här vackra platsen. Tjenare. Var det? Hej. Tjena. Tobbe. Tjena Tobbe. Får du stå ut med? Ja. Yes. Får du stå ut med att vara där med? Ja, det går jättebra du. Det är det som är meningen. Batteriet har vi här borta. Ja. Ja, alltså du kör en liten vlogg nu. Yes. Spännande. Och var kom du ifrån nu så? Vart hade du varit? Jag var på en stor husbilsträff på Läckerslott. Ja, okej. Okay. Ja. Men precis nu har jag legat på Ryds. Ja. Titta. Där är han. Vad vacker den är. Ja, visst är han. Blänker då. Ja. Synd att man ska gömma den. Vad sa du? Ja, synd att man ska gömma den. Ja, precis, precis. Ja. Nej, men så ligger han. Jättebra. Då kör vi. Där är vi ute här till lilla plåtis. Tjena och välkommen till min kanal, Plåtis Tobbe på Åsen.
Jag har ju varit och handlat ett batteri, ett litium järn LiFePO 4 batteri, litiumbatteri som man, de flesta säger, som jag tänkte stoppa i nu. Jag har inte monterat det sen jag var hämtare. Det har tagit ett par veckor, för jag har inte varit säker på om min laddare funkar ordentligt. Den funkar egentligen inte, men den kommer inte ta skada av det heller. Men jag tror att jag kommer inte behöva köra laddningen någonting på kabel. Så att jag monterar i den här nu, och så får jag fundera på hur jag gör med laddare framöver. Och jag ska ju åka iväg här också, så att det är lite kniven på strupen. Nu vill jag få i det där. Här ser ni ju gamla batteriet. Och det är bara att ta bort dem där. Det är inga konstigheter. Däremot så har jag köpt en lite grövre pluskabel. Som jag ska montera också. Jag tror inte att det behövs, men jag gör det för säkerhets skull. Och så har vi on-off-switchen här som jag ska då gå in i. Och montera på andra sidan. Så här har vi det nya batteriet. Som jag då har köpt på... Här på POT Verktyg AB, Racing Team, i Skövde. Och jag tror faktiskt att de är billigast i Sverige på de här batterierna från svenska batterilagret. Som jag sagt förut, det är en med värme på, så att jag utan att känna någon oro kan köra på vintern. 150 ampere timmar, svensk tillverkat, till och med BMS:en. Är svensk tillverkad. Men vi lyfter luren här. Åh, hej! Ja. 150. Väger inte så mycket. Jag har också provat och testat med appen till batteriet. Och det verkar fungera som det ska. Vi börjar med att skruva bort den här. Vad är det här för spännande koppling? Vart har du ström ifrån? Jag måste hämta mätverktyg. Det måste vi undersöka. Nu händer det roliga saker här. Jag har kopplat bort batteriet. Jag trodde först att den här nya huvudströmbrytaren var trasig. Men jag har kopplat bort strömmen. Men jag har full ström ändå. Är det inte fantastiskt? Ja, vi får koppla ur startbatteriet och se om det är därifrån det kommer. Det var inte så farligt som jag trodde. Vi hade ju lite strömmingar här, men det var ju såklart från solcellerna. Ännu en anledning till att sätta på en brytare på solcellerna. Nu har jag skruvat loss solcellsregulatorn. Det ligger ändå en liten ström, eller en liten spänning ska jag säga. På 200 millivolt. Men de struntar jag i. Och så byter vi batteri. Så får det bli. Oj. Det är inget för gubbar det här att hålla på med. De kryper omkring. I trånga utrymmen. 13. Kändes som en 13. Och 13 var det. Nu ska gamla batteriet ut. Sen ska vi höra massa tut. När signalhornet ljuder fint. Nej, den går ju på andra batteriet, så det var ju bara ljug. Så, minuspol. Batterilås. Batterilyft. Och hej! Nej, men vad fan? Jag har ju en... Jag glömde jag bort. Jag har ju för fan en batterisensor på den här då. Hej och H, luden tå. Där lossnade den i alla fall. Väldans lätt. Gud vad bra.
Så. Då lyfter vi en då. 1800 000 kilo. Okej. I'm back. Nu kommer den uppmärksamme se att jag inte har någon riktigt bra fästanordning för batteriet. Och det stämmer bra. Det ska jag åtgärda så småningom. Men då lyfter vi den här då. Spänningen är olidlig. Hej! Och nu den tå. Så. Betydligt mycket lättare. Ja, vi får klura på det där lite till. Då skruvar vi på. Minus. Åh, guldfärgade och fina. Nu ser ju inte ni. Men jag tror ni får följa med ner här. Om det går att fixa till på något vis. Vad säger ni om det där? Ja. Nu är ni i lådan här. Så då kopplar vi in minus. Åh, hej! Åh, nu sitter den här som berget i alla fall. Då tar vi och plockar fram denna där. Vanlig biltema, 35 mm. Men jag kommer också behöva, om det ska vara någon vits med det här, för ändra den här också. Nu ser jag, den är ju, kan ha varit 10 tror jag. Det är så fint. Jaha, det var du. Oh, gud, vad skön han var. Jättefin. Smidig. Det är en biltema som gör det igen. Vänta. Jag låter den där vara kvar. Jag står för 17 koppla in den här först och främst. Ja. Den här var 17. Jag börjar tappa ögonmåttet här. Tjoho, tjoho. Jag bara hoppas att det är 10 mm på den där då. Kolla. Vad fint. Ursäkta att jag pratade så konstigt, men jag hade en sån här i mun. Oj, det var så bra. Plupp. Och. Plupp, plupp, plupp. Så. Så där. Jag har inte gillat den här kabeln alltså. Men den får leva. Jag har ju inga strömmar att prata om heller i bilen som den är nu. Så det är ingen fara igen. Då skruvar vi tillbaka den här då. Nej, det var ingen. Så. Och så tar vi och skruvar dit den här. Det sitter bara två i de här. Det får duga så länge. Jag kommer behöva skruva bort den. En gång till sen. När jag byter ut den andra kabeln också. Åhå. Så där. Hej igen, goda vänner. Mörkt. Jag har hållit på hela kvällen. Lagat lite kablar, kabelskor från dåliga kopplingar helt enkelt. Nu är jag igång. Och jag håller på att ladda för fulla muggar. Jag har varit lite fundersam för fläkten slutar låta. Jag måste hålla lite koll på laddningen, för laddaren är inte riktigt det man bör ha på ett litiumbatteri. Vi får se om jag får någon rätsida på den. Men det får funka den här gången så att jag får ladda upp den så att
den är liksom 100 och kan rattas in efter det. Men det är 5-6 timmars laddningstid kvar, så att ja, jag vet inte hur jag ska göra. Eller hade jag tänkt åka? Oj, oj, oj. Åka då, liksom en bit här. Men jag tror jag hoppar det. Då får han stå och ladda istället. Så. Godnatt på er. God morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Jag är nu lite mer soven. Och jag hoppas att grejerna funkar här nu. Nu har jag laddat hela natten med den gamla laddaren. Det får duga så. Sen tror inte jag att jag kommer behöva vara uppkopplad på laddström på jättelänge. Det hade kanske funkat också att ladda genom min nya DC-DC-laddare. Genom att åka söderut. Kanske jag också hade kunnat ladda upp den. Men jag kände att jag ville göra sakerna hemma här. Så att jag inte står där mitt i och det krånglar. Då har jag ju möjligheten också att byta tillbaka till det gamla. Även om det är dåligt så vet jag att det, hur det funkar. Men, ska vi kolla? Vi går in i appen för SBL Connect. Och där står det 100%. Nu är den laddad på riktigt. Den vilar också. Då går vi och drar ur elkabeln och ser vad som händer. Men nu var den riktigt jävlig. Ja, det gick till slut. Den här kan jag. Man böjer sig ner. Och är så här gammal, då måste man visa tänderna. Nej. Men visst är man, har man blivit lite gubbig på det här stånk och stön när man rör sig. Och så lite fet också på det förstås. Men då ska vi se. Vi gör så här, vi stänger appen helt och så ser vi vad, husbil, connect, så jag startar den från början, så hittar han olika saker som är blåtand, det är så ljust där så jag ser inte ens, där har vi den. Och det ser ju bra ut. Hoppas jag. Vilar står det. Jag hoppas att han börjar dra för kylskåpet är ju på. Lyckas precis sopbilen köra förbi också. Så kan det vara. Men det sista man ska göra nu är att gå in i Victron Shunts appen och nollställa, eller ja, 100 ställa ska jag säga. SOC:n, state of charge till 100. Nu när jag ser i appen för batteriet att den är 100. Jag kan ju visa för er som är nyfiken på när man sjunt vart man ställer in det batteriet. Vilken kapacitet batteriet tar och laddningsvolt och så vidare. Den där har jag ställt in och vad har jag ställt in då? Den där. Men sen, den här synchronized to 100%. Det är vad man gör för att berätta för shunten att nu är batteriet 100%. Den kan ju egentligen inte mäta hur mycket kräm det kvar. Utan den gör ju en beräkning här nu på att det är 150 ampere timmar. Men, något spännande nu när jag har ryckt ur kabeln är ju att bilen drar absolut ingenting. Det är konstigt för kylen är på. Men då ska jag samtidigt, om jag gör så där, så ser ni att jag öppnar kylskåpsdörren. Då tänds ju en lampa där som drar 6 watt. Och stänger den så blir noll igen. Så det är en väldigt bra kyl, den drar ingenting. Men nu knäppte det till i den. Så nu trycker han på. Nu går kompressorn. Och så går kompressorn ett tag. Tills han mår bra och tycker att det är lagom kallt igen.
Så jag verkar den sjunka lite grann. Nu sjunker den ännu mer. Och nu. Men som ni ser, har man en kyl, kompressorkyl, det är inte hela tiden den går, så att säga. Så att lite koll, lite bevakning på det här nu innan jag åker. Och sen drar vi. Får vi se hur det funkar live. Och i natt blir det allhör fyrkampning, så att vi får se hur det funkar med nya batteriet. Och om jag inte har sagt det förr, så jag kan faktiskt rekommendera den här stället i Skövde som heter P och T Verktyg AB. De har inte så mycket andra husbilsgrejer, utan just batterier är de jäkligt billiga på. Och det är bra batterier. Och jag har ju också en plan att bygga ett själv, men eftersom jag aldrig får några celler, så nu tänkte jag nu måste jag bara ha ett nytt batteri, och då var det lika bra att gå på det här. Så, då känner jag mig ganska bekväm med att det funkar det här. Batteriet är där. I de bästa världar skulle jag vilja sätta fast det också. Kolla om jag snabbt kan göra det, annars kommer jag inte iväg idag heller. Och så ska jag röja upp lite här också. Och jag har faktiskt lite små grejer att packa. Eller små grejer. Kläderna har jag inte packat i. Men maten är färdig. Den är ipackad. Ölen är inte heller ipackad. Och den måste man ju ha. Så man kan få en komma fram öl. Om jag nu kommer fram någon gång. Ja, vad roligt att ni har kollat på den här videon ända hit. Trevlig kille Isak förresten. Jag vill också säga det att. Kanske mest till. POT-verktyg här, att trots att den här videon är väldigt sent ute nu, så vet jag att jag med gott samvete kan säga att det är 2 eller möjligen 3 stycken som har handlat batteri av er på mitt tips. Jag är fortfarande ute på min promenad, och eftersom trots att det går mot ljusare tider, så är det inte riktigt anpassat till att det ska liksom finnas ljus ute när jag är ute och vandrar. Kanske för att jag kommer igång lite för sent. Det är möjligt. Men i alla fall. Trevligt är det att gå lite grann. Vad skulle jag säga mer? Jo. En liten summering då för mitt batteri. Jag är ju supernöjd med batteriet. Och jag hade kanske varit supernöjd med andra märken. Och handlat från andra ställen också. Det säger jag ingenting om. Men jag bara älskar mitt litium. Batteri. Och med den lilla fjutt som jag har på taket, solpanelen 100 watt, så har jag klarat mig jag klarar mig hela tiden, även på vintern. Inte liksom en vecka i sträck så här utan sol och snötäckta paneler och så, men jag har klarat mig superbra med bara den här 150 ampere timmars batteriet. I somras eller i höstas så började ju min solpanel strejka, och då fick jag lite kris. Bland annat på Elmia. Där mina goda husbilsgrannar lånade ut sin underbara EcoFlow till mig. Tack för det förresten. Nu har jag inte i huvudet direkt vad ni hette, men tack ändå om ni kikar på det här. Jag har använt det i mer än 1,5 år. Eller 1,5 år ska vi säga nu då. Och behöver inte bekymra mig om el. Och nu ska jag montera snart mer solpaneler, både mer och nya solpaneler, så det blir extra spännande att se vad det ger då. Men, och sen undrar man ju liksom, ja, det är en stor investering, det kostar mycket pengar. Även om priserna på dem har gått ner sen den tiden jag handlade. Och en jämförelse som jag gjort, så är POT-verktyg fortfarande väldigt billiga på sina batterier. Så det är lite kul att förmedla. Vad skulle jag säga mer? Jo, det här med slitaget då. Man pratar ju om laddningscykler, och det gör man på vanliga batterier också. Men, och det är ju mycket mer på ett litiumbatteri. Det är därför man säger att under en period så blir litiumbatteriet billigare ändå. Jag kan göra så här, jag kan lämna lite plats där, så kan jag här på sidan. Så lägger jag in hur det ser ut batteriet just nu, 1,5 år senare. Så går ni i funderingar att skaffa ett litium
järnfosfatbatteri. Så gjort. Jo, men det vill jag säga. Om du har ett 100 ampertimmars vanligt batteri så motsvarar det 50 ampertimmars litiumbatteri. Eftersom man kan ladda ur det till i princip noll. Du kan ladda ur det till noll. Även om man säger att spar de sista 5-10% för att inte nöta för hårt på batteriet. Men ändå, liksom, du kan göra det. Du kan tömma batteriet helt. Och jag har gjort det ett par gånger. Inte med mening så att säga. Men jo, en gång provar jag att ladda ur det fullt. Och låta den stå tugga på. Och bara en sån sak med min 100 watts panel som jag pratade om förut. Så har... Ja, men jag har ju stått som hela sommarhalvåret, om man säger så. Så har jag knappt använt... Alltså när bilen står hemma på åsen. Då går det inte så mycket ström. Men jag har haft kylen på till exempel. För att vara färdig, beredd att åka någonstans. Och då har den klarat sig. Jag behöver inte stoppa in någon sån här... Vad heter de där svarta sakerna? Och så brukar man blå plupp som man pluppar in i bilen. Landström, ja. Ja, just det. Jag har glömt bort vad det heter. Ja, det var så. Så bara på min 100 watts panel så har den liksom gått. Trots att jag har kompressorkylskåp som står och tuggar på el. Så det är lite impregnerande tycker jag. Nu ska jag sluta surra. Så går ni funderingar på litium, järn, fosfat, batteri så tveka inte om ni har pengarna att lägga ut. Jag tror absolut att det blir billigare i längden. Ha det bäst nu och sköt om er. Och det kanske kommer mer filmer på den här kanalen, man vet aldrig. Eller videos, jag försöker säga videos men jag säger filmer ändå hela tiden. Varför håller jag på att peta med det då? Jo, därför att jag tycker en film, det är något man liksom spelar, redigerar och spelar i. Alltså det du tittar på tv är en film. Det här är videoklipp som man klipper på. Nej, jag vet inte. Vad tycker ni? Säg ni, vad är jag fånig som håller på och proklamera för videos istället för film? När 90% säger film i alla fall. Av alla som tittar och alla som gör tube-videos. Och ni får jättegärna berätta om ni har litium, järn, fosfatbatteri eller fundera på att skaffa. Så just sätt en kommentar eller ställ en fråga. Jag kan kanske mer än jag har sagt nu. Nu slutar vi prata och jag ska gå så att jag får komma hem någon gång och ta en dusch. Puss och kram. Hej då. Väldigt kul att ni har tittat trots min yrhet i att... försöka göra lite filmsnuttar som jag sen klipper in i ett och ett halvt år gammalt material. Jag vet inte om ni får ihop det här, men ha det bäst. Sköt om er och så ses vi i en annan video. Puss och kram. Och skit i det där med gilla och... Eller inte skit i det, gör om ni vill så att säga. Men jag ska inte tjata om. Så att varför sa jag det överhuvudtaget? Gud vad knäpp jag är. Jag slutar bara. Ha det bäst. Hej då.